Då är ni varmt välkomna tillbaka till Fantasytuben och idag så har vi i laggenomgången kommit till IFK Göteborg och då har vi Olof Ekborg, en fantasyintresserad kille som också har lite koll på Göteborg. Så varmt välkommen Olof. Tack så mycket. Vem är du? Och liksom, för du kör ju fantasy hyfsat seriöst får man väl säga. Hur kommer det sig att du fastnade i fantasyträsket? Fantasyträsket fastnade väl egentligen för, ja, spelade lite startelvan på sportplanen när man var liten, eller VM-elvan och så. Började spela lite FPL med lite kollegor på jobbet, och sen när Allsvenskan Fantasy öppnade så var det väl kul att haka på Allsvenskan, som man ju kan lite mer i detalj än Premier League för min del då. Så lite annorlunda spel, så var kul att hoppa på det och testa, och ja, har väl blivit ganska fast som du säger och spelar rätt seriöst nu. Det är lätt hänt att man kanske spenderar lite för mycket tid runt det här spelet. Så är det. Nej, och det är ju också en spännande klubb. Det är inte så att det har varit en lugn och fridfull försäsong. För om vi tar lite snacket kring klubben och IFK Göteborg och så här, så har det hänt en hel del. Berätta, vad är ni nu i tränarfrågan och kaoset och liksom spelartrupp? Och vad är snacket bland fansen? Ja, det är väl standard att det är ganska mycket kaos under försäsongen, tänkte jag säga. Men ja, just nu vet vi inte så himla mycket. Vi har ju Alexander Tengryd och William Lundin som var assisterande till Micke Stare, som nu har tagit över huvudansvaret. Men gissa väl att de är tänkt att vara ganska kortvariga, att vi letar en mer etablerad huvudtränare. Det ryktas om lite danska och finska namn så, men ja, vi får se om någonting blir klart innan premiären eller så. Men jag tror och hoppas vi kanske att man siktar på att ha något, se till att få rätt namn på plats snarare än att det ska gå snabbt. Så det, i alla fall jag känner ingen direkt stress. Vi måste ha något redo så snart som möjligt, utan hellre att det blir bra för en gångs skull i så fall. Just det, och de två tränarna som du nämner som är någon form av interimtränare. Nu är det liksom, vad hade de för roll innan Stare fick sparken? Mycket har ju snackats om, framförallt Alexander Tengryd, att han är den som har den berömda playbooken och stått för väldigt mycket av det taktiska, och mycket har liksom varit den som varit på planen under träningarna. Så jag tror inte man kan förvänta sig allt för stor skillnad från i hur Micke Stare styrde laget taktiskt till hur han vill styra laget. Så det har ju varit många supporter har ju varit lite ifrågasatt varför han inte också fick gå när Micke fick gå. William Lundin var ju i Trollhättan i division 1, som inte minns fel, fram till vinter, så han har varit här mycket, mycket kortare då. Men ja, jag tror väl att anledningen för att de fick vara kvar är väl för att inte göra allt för stora förändringar i truppen i onödan, så, utan liksom förändra på huvudpositionen men försöka tweaka lite på det som de taktiska grunderna man har jobbat på de senaste månaderna. Just det. Nej, det är en speciell resa ni har gjort där med, och nu rekrytera ny tränare och så också. Det är väl inte optimalt inför säsongen så här. Annars tyckte jag det kändes både bland IFK-supportrar, men också jag personligen tänkte liksom att lite fina nyförvärv, så ni kan nog lyfta lite i tabellen i år. Har ni gett upp det hoppet, eller kändes det som en förlorad säsong, eller vad går ni in med för förväntningar? Ja, det är en svår fråga, för det känns som att ingen riktigt vet det. Som du säger så var ju känslan var ju lite att vi skulle, för förra året så var det ju att vi var ju väldigt mycket i mittenlag. Vi var aldrig nära på att haka på någon form av toppstrid. Men ju förbättrat lite i nyförvärv. Vi har tagit in spelare som varit alltså mellan 20 och 30 år gamla och tänkt att gå rakt in i startelvan. Tidigare har jag haft lite en tendens att ha antingen spelare över 30 eller under 20 och ingenting däremellan. Så nu skulle vi fylla på med lite etablerade spel som skulle gå in från start och bidra direkt då, i Hagen och Tronsen och Sebastian Olsson och så. Jag vet inte, förhoppningen innan kuppen var väl att vi skulle vara med och i alla fall alltså utmana om Europaplatserna. Kanske inte realistiskt att vi skulle hamna topp tre, men i alla fall liksom vara med i snacket och liksom på riktigt utmana över en hel säsong. Nu så är, ja, det beror ju på lite vilken tränare som kom in och vad den har för liksom filosofi och hur mycket den vill förändra så. Men förhoppningen just nu är väl liksom lite grann bara att stabilisera så att det inte blir för kaosartad säsong, utan att det kanske, som du säger, blir lite av en vaskad säsong, men det beror ju på vilken träning vi får in, så kan det vara värt det. Just det. Nej, men det är svårt och det känns som att ni har haft många sådana omtag de senaste åren nu. Ja, det har väl varit lite. Det var ju första stora omtaget var väl med Poja, och sen när det inte riktigt flög som man ville, eller det var lite under corona, det var lite nära botten där, så blev väl kanske att man gick lite för långt åt andra hållet och flippade till att köra väldigt
defensivt och kontrollerat med först Rolle och sen med Stare. Så det, ja, nu blir det nytt omtag, får se om vi går hela vägen bort till Poja igen eller vi kanske landar någonstans i mitten. Så. Men det, som du säger så är det ju många, många rejäla omtag, och det är kanske det vi vill komma ifrån, utan skapa lite mer kontinuitet. Just det. Om vi går vidare till nästa slide här och kikar lite på vilka som presterade i fantasy förra året så det känns ju inte som att ni har förlorat så jättemycket nyckelspelare. Det var ju lite speciellt kring Aiesh där. Sen är det han som jag vet ganska delat, men många ville väl ha kvar honom som keeper där, men det var ju svårt när man redan hade Dahlberg liksom som planerad och sen Johansson som du nämnde här innan när vi snackade lite som går iväg på lån, hade ju väldigt fina bonussiffror. Ja, alltså just att tappa han är ju en viss förlust, men Dahlberg är ju en bra ersättare. Alltså han var ju betydligt mycket bättre med fötterna och var ju nästan som en tredje mittback eller libero i uppspelen. Och där är ju inte riktigt Dahlberg, men jag skulle personligen kanske säga att jag tycker att Dahlberg är en bättre bollstoppare, och det är ju också ganska värdefullt som mål. Alltså just det bytet är jag inte jätteorolig för. Att tappa Calle Johansson tror jag kanske känns nu på försäsongen i cupen att det svider lite mer, för han var ju, ja, kanske inte allsvensk toppklass som mittback, men han var ändå stabil och höll en ganska bra nivå och var en ganska stor ledarfigur. Nu har vi ersatt honom med dels Adam Carlén som egentligen är en mittfältare som vi ska försöka bygga om då, liksom, och ska skola om till mittback, och Sebastian Hausner som, ja, har varit väldigt lovande i Danmark men kanske stagnerat lite i sin karriär. Så även där är det lite osäkerheter. Så helt plötsligt är ju 19-årige Johan Bångsbo den mest etablerade mittbacken vi har i princip. Så det är ju lite större förlust än jag tror kanske man var beredd på att tappa Kalle, tyvärr. Just det, känslan var ju att Bångsbo och Calle Johansson då, åtminstone under delar av förra säsongen, hade ett riktigt bra partnerskap där. Ja, men det håller jag med om. Verkade gilla honom. De kompletterade varandra ganska bra. Och som du säger, som fantasyspelare så visste man ju alltid att Kalle Johansson, han tog ju, jag tror han tog över 10 defensiva aktioner, så en garanterad bonuspoäng varje match han spelade. Lite avstängningar på det, men väldigt stark och defensiva bonus. Ja, 33 bonus här. Ja, men det är en liten förlust också fantasymässigt får man ju säga. Sen har vi ju Norling som gjorde det riktigt fint när han fick chansen där och Berg, skulle man kunna säga lite att Marcus Berg är underskattad nu för han var ju kanske lite överskattad när han kom och alla tänkte att han skulle ta allsvenskan med storm. Men nu är snacket att han är jämnt skadad, han är aldrig med på träningen, han klarar inte av någonting men han fick ju ändå 148 fantasypoäng i fjol så ur ett fantasysynpunkt. Också med tanke på 10 offensiva och 5 defensiva så var han inte så dum som man kan tänka sig även om det var ganska högt pris. Ja, nej, absolut. Jag tror att det är, om Berg är över eller underskattat tror jag du frågar, beroende på vilken supporterskara du frågar. Frågar Blåvita kan vi nog ha en tendens att kanske överskatta honom lite, och andra supporterskara kanske har en tendens att underskatta honom lite. Nej, men Berg är ju otroligt, otroligt viktig för vårt anfallsspel. Jag tror han var den anfallare som, eller den spelare förra året som tog flest av de här avgörande målpoängen som kom. Just det. Och väldigt, väldigt ofta, om han gjorde ett mål så vann vi ju då matcherna, eller liksom kanske han gjorde ett till också. Så han var väldigt, väldigt central i vårt anfallsspel och väldigt, det är ju han som ska göra målen. Så han är väldigt viktig för oss, och hans skadeproblem och ryggproblem är ju något som också oroar supportrarna väldigt mycket. Alltså Marcus Berg i form och Marcus Berg utanför plan kan vara ganska många placeringars skillnad, känns det som. Ja, verkligen. Nej, och som ni spelar med honom där också så blir det ju så. Ja, men så han är ju smart spelare som liksom, även om han kanske inte är lika snabb som han var en gång i tiden, så han är ju bra, otroligt bra teknik, otroligt bra spelsinne, så han fördelar ju bollen bra och får andra att bli bättre också. Och en smart spelare och kan vara lite småfull också när det behövs, tycker man ju som supporter för en Ja, det är han verkligen. Han är väldigt, väldigt mycket mer grisig än folk kanske tror. ny. Sen har vi Aiesh, honom vi behöver inte prata så jättemycket. Det var väl ingen kärlekshistoria som varade för evigt där. Nej. Markovic, eller vill du säga någonting om Aiesh? Nej, mest bara att det är mer att tråkigt att det blev som det blev. Det känns som att han hade en höjd som inte riktigt kom upp till, tyvärr. Men ur fantasy-synpunkt så är det ju inte en jättestor förlust. För han var ju inte helt ordinarie och hade svårt att leverera de poängen man kanske hade hoppats på. Just det. En spelare som ni plockade från Norrköping var ju Markovic. Och jag har inte sett supermycket av honom, men han hade ett fint mål. Det var första matchen i Svenska Cupen som han fick på en riktigt bra. Hur tycker du Ja, hans? Han är det också lite delade meningar om i fotbolls-Sverige. han gjorde som du säger ett fint mål mot Utsikten och var väldigt bra i den matchen överlag.
skapade mycket chanser och det kändes som att alla anfall kom på hans kant med honom. Så han, svårt att säga lite, det känns som att han var väldigt bra i den matchen och var inte alls lika bra i de andra två matcherna i cupen. Så det känns som att han kan ha lite, han kan ha en hög högsta nivå men också ganska låg lägsta nivå. Så det är lite svårt att säga exakt vad man har honom, men han har visat att han kan spela fotboll och kan göra poäng. Så förhoppningsvis så kan han höja sin lägsta nivå och vara bra den här säsongen. Just det. Nej, som sagt, tittar vi på topplistan så var det ju Berg och Norling. Norling som du lite senare i videon kommer varna lite för. Sen har vi ju Wendt också som kanske får en lite annorlunda roll i år. Vad säger du om Wendt? Ja, men det är ju uttalat att Wendt ska vara lite av en backup och lite mer av en lagpappa. Men han ska ju vara backup till Anders Tronsen och Tronsen har ju knappt varit med på träningar. Så det är nog det är inte, jag vet inte om det är troligt att han spelar. Det är nog inte troligt att han spelar premiären. Jag vet inte när han kommer vara frisk. Och Wendt kanske får spela lite mer än vad man kanske trodde för några månader sedan. Så, ja, Just. den är lite lurig. Ja. Och sen också, kan jag också nämna, jag kommer inte ihåg vilket pris han har i fantasy i år, det är 5,5, men Svensson där på mitten, han tog ju 27 bonus, det är ungefär en bonus, defensiv bonus då per match, så det behöver ju inte heller vara fel. Nej, 5,0 till och med. Så är det. Han är ju stark på defensiva bonus och det är ju därför han är på planen. Och sen så kanske man inte kan räkna med så många offensiva returns eller ens offensiva bonuspoäng, utan han är där för att stoppa bollar och gör ju det ganska bra fortfarande. Just det. Fina landslagsmeriter också. Hoppar vi vidare lite på startelvan så får vi väl sätta en liten asterisk för den, för det här var ju vad du och vi kanske trodde när ni hade en tränare. Nu har ni en helt annan tränare, men om jag läser igenom laget bara så kan du ju kommentera lite om det är någonting som sticker ut. Om vi börjar med Dahlberg i målet så känns det ju som en stabil målvakt. Han gjorde väl inte superbra när han fick chansen förra året, men förra vändan han var i Allsvenskan var han ju kanske en av allsvenskans absolut bästa målvakter, så det känns ju som att det finns potential och gott om det där i Dahlberg. Ja, nej, men han är en toppmålvakt när han är tillbaka. Jag tycker han såg bra ut på försäsongen innan han skadade sig. Så det är ju frågan när han är tillbaka. Det rapporterades om 6 veckor tror jag det var då. Det var ju typ 5, 6 veckor sedan då. Så det är ju liksom på gränsen till om han är tillbaka till premiären. Men det är väl det man hoppas på att han ska vara tillbaka. Just det. Men som sagt, han har inte samma fötter som han, men han kan ju stoppa bollarna i alla fall. Exakt. Och det är ju kanske inte helt oviktigt för just en målvakt heller. Nej, det är en ganska, ganska bra egenskap. Ja. Sen har vi Olsson där på högerbacken, tänker du. Hausner, Bångsbo i mittlåset och Tronsen där. Ja, det är ju väldigt starkt förutsatt att alla är friska och hela då. Också lite osäker på Sebbe Olsson, för jag vet inte, jag var och kollade på en träning tidigare i veckan och då tyckte jag det såg ut som att han hade lite mer av en ytterposition. Jag tror i matchen, jag såg inte matchen igår, men det jag fått höra så verkar det som att han hoppar in på mittfältet och att det då är Salomonsson som spelade högerback hela 90 minuter. Men så det är någonting som kanske lite hålla koll på, för det skulle eventuellt kunna vara en förändring då sett i den elvan som vi trodde på förhand att vi skulle få se. Just det. Och Tronsen har det ju varit lite snack om att det kan bli en riktigt fin värvning, men alltså, hur mycket har han spelat? Alltså han har inte spelat, han har inte varit i en enda matchtrupp och jag tror om det var den här eller förra veckan som det började rapporteras om att han var med fullt ut på träningarna. Så det är ju, han drog ju på sig en rejäl skada i Turkiet, om det var förra året eller till och med för 2 år sedan. Så han har haft svårt att komma tillbaka nu. Jag vet att han var med i någon intervju när han kom hit och sa liksom att nu gäller det att skynda långsamt och se till att det faktiskt blir bra och inte hetsa tillbaka och dra på sig en ny skada direkt. Så där tror jag att han och klubben avvaktar tills han är helt redo, men förhoppningsvis så är väl det ganska snart då. Just det. Nej, och det är ju skönt att kunna etablera. Också för en ny tränare är det skönt att kunna veta lite vad man har för material och inte behöva byta direkt och lära känna spelare och så här. Så det... Precis. Nej, men sen har vi Svensson och Hagen där och sen lite mer offensiv Markovic, Carneil och Norling. Det känns ju som ett helt okej mittfält ändå, eller? Ja, men Svensson, Hagen, Kanel tror jag är ganska, ganska givna. Markovic och Norlin tror jag är ganska givna sett till, alltså brist på konkurrens egentligen. Jag tror på ytterpositionen så är det Johannes Selvén som är liksom nästa gubbe och han är 19 och har inte gjort en allsvensk minut. Så han kommer nog få känna på det lite, kanske det är en plats för honom att han kan ta, men kanske ta lite tid. Men det är nog ett ganska, ganska satt mittfält, ja. Just det.
Och sen så har vi ju Berg där längst fram. Han känner väl kanske de flesta till, men som sagt, det är en nyttig spelare, lite småful och han vet vad målet är helt enkelt. Och det är väl där återigen frågan om han är hel eller inte. Jag kan också nämna att 4-2-3 var ju det som uttalades innan säsongen också, man har kört på så länge vi hade Micke Stare. Nu när vi har ny tränare du så tycker jag tycker det kommuniceras lite att vi kör någon form av 4-4-2 offensivt med 4-2-3 i försvar och att det då är Norlin som går in som någon form av anfallare och Kanel ut till som någon fri vänsterytter. Just det. Men det är också lite, det kanske lite mer är en lek med siffror och hur man uttalar, för jag tror liksom att de fyra gubbarna tror jag är liksom de samma och sen så hur de formeras mot varandra kan nog skilja lite från match till match eller sekvenser i matchen. Just det, men om Norlin får lite mer, alltså om han får lite mer framskjuten position där, blir han intressantare då tycker du, eller? Jag tyckte han var som bäst förra året när han var anfallare, för han är ju en kontringsspelare. Han vill ju spela på stora ytor och springa ikapp och jaga så. Så jag tycker att han kan göra sig bättre som anfallare, absolut. Men också om vi kör lite mer med två etablerade anfallare så har vi också Suleiman Abdullahi som kan gå in och vara, då blir det större konkurrenshot med Norlin där. Så Ja, det finns just det. både, det gör det både mer intressant men också större frågetecken skulle jag säga. Just det. Här och det är ju naturligt att det blir lite mer frågetecken när lite fler spelare blir tillgängliga. Så är det ju. Corneille, han känns ju också lite intressant där. Han har haft en tia-roll, har vi pratat om i slacken lite. Ja, han har ju, det känns väldigt mycket som att han har blivit, det märks tydligt att Blåvitt satsar hårt på honom och vill att han ska vara liksom någon form av offensivt nav. Det är väl Elias Hagens uppgift att ta bollen genom mittfältet och sen Canales att få det från mittfältet till att det ska bli mål. Han är väldigt bra på att liksom hitta ytan och vända upp mellan liksom mittfält och backlinje. Sen så är det kanske saknas lite det här i att ta rätt beslut när väl kommer fram dit. Så lite högt och lågt, men stor potential och märks att Blåvitt liksom verkligen tror på honom och vill att han ska ta stora steg i år. Han gjorde ju vissa riktigt bra matcher förra året och sen var det vissa lite mer osynliga där, men det kan man ju kanske förvänta sig av en spelare i hans ålder. Ja, men precis, det blir så när man är ung att det blir bra i början och sen så svårt att bibehålla det över flera matcher liksom. Just det. Nej, men lite det om startelvan så får vi se om ni får någon tränare innan starten där. Men som sagt, det känns så viktigare att få rätt tränare än att få en tränare. Så är det verkligen och det som sagt, det kan ju bli att hela startelvan förändras beroende om det kommer en ny tränare som vill köra trebackslinje eller någonting. Så det får vi se om något av det här är relevant då. Ja, och både det och inledande schemat kanske gör att man avvaktar lite på Göteborg. Jag vet inte hur du resonerar som supporter, men Värnamo är väl en helt okej premiär hemma. Även om Värnamo kan vara lite småluriga så, men sen är det ju Kalmar borta, Malmö hemma, Djurgården borta. De fyra första matcherna så, det känns ju som ett ur fantasysynpunkt läge att liksom man kanske avvaktar, eller kommer du ha någon Göteborgsspelare från start? Som det ser ut nu så har jag inga Göteborgsspelare från start just av de anledningar du nämnde att det är liksom frågetecken kring vilka som ens kommer spela och om vi har vilken tränare vi har och hur det kommer se ut och så. Och Värnamo-matchen kommer ju bli en riktigt ångestladdad match för som du säger så har vi ett tufft schema sen så jag tror många blåvita supportrar räknar inte direkt med att vi kommer ta stor slam där utan det är en vinst eller förlust mot Värnamo kan nog vara, det kommer sätta väldigt mycket ton för på sociala medier hur säsongen ser ut och så. Men så nej, jag avvaktar också. Jag tror vi har väldigt bra schema från typ omgång 10-11 under sommaren och förhoppningsvis så är det saker lite mer på plats. Man har fått lite bättre bild så då skulle jag eventuellt kunna tänka mig hoppa på lite spelare. Men jag tror enda spelare som har varit med i någon av mina väldigt många drafts än så länge är Emil Salomonsson. För att till 5K5 tycker jag ändå att det är, han är ju väldigt offensiv. Han har gjort 2 plus 2 på försäsongen och är en bra offensiv ytterback. Så där eventuellt om det är någon så skulle det vara där jag kanske kollar. Men jag tror att det finns andra som jag ser som mer safe nu till en början. Om man vill kanske ha tryggheten från start, kanske lite mer för 5,5. Ja, exakt. Det är det som saknas. Att jag blir mer och mer övertygad om att han startar, men det är fortfarande inte, han är inte helt 100% liksom. Just det. Nej, men jag tror att, kommer jag inte ihåg här i huvudet, men jag för mig att för femte matchen på säsongen är ju Norrköping hemma. Det är en helt okej match skulle jag säga. Vi kan snacka mer om det sen om du vill, men XG-mässigt var det ju en match som ni vann. Alltså ni hade ju högre förväntade mål den matchen, men ändå Ja, lite. Ja. sen så blir det speciellt för hela andra halvlek så var det vi försökte jaga mål och det var ju mycket så här halvchanser och så. Så det blir ju speciellt när en sån match
med XG, just liksom när ett lag ska styra matchen och ett lag ska kontra så. Men ja. Men det kändes ju inte som att det var en 4-0-match ändå. Nej, kanske inte 4-0, men det var ändå tyvärr en klar seger för Norrköping. Men kanske 4-0 absolut i överkant, ja. Just det. Men jag tror att det var Norrköping, sen undrar jag om inte det var två, tre matcher som var bra i alla fall efter Djurgården där. Så då kan man ju börja fundera i alla fall om det kan vara värt, om man hittar något. Exakt. Okay, intressant. Ja, men hoppar vi vidare lite på vilka spelare som skulle kunna vara intressanta under säsongen här, så har jag ju sagt, jag går igenom det lite här, men på fasta situationer kanske Hagen och Wendt kommer alternera lite. Vad det gäller målskytt och straffar så tror jag väl att Berg är på dem. Carneil kan ju få sitt genombrott, man skulle ju kunna argumentera för att han fick det förra året, men genombrott på riktigt och att etablera sig som en bra allsvensk spelare kanske. Den som kanske kommer underprestera lite är Norling, och ett fynd kan ju vara Carneil då, som också kan göra sitt genombrott. Men om vi börjar med Norling här, så han presterade ju riktigt bra när han fick kontra lite där förra säsongen. Vad är det som gör att du tror att han kanske kommer göra några besvikna i år? Nej, men som du säger, alltså, Norlin hade en kanonsäsong förra året. 10 plus 6 var ju kanske mer än vad de flesta supportrar faktiskt kommer ihåg att han gjorde. Det var en otroligt bra säsong. Och, ja, men jag vet inte, jag tycker han har sett lite kantig ut på försäsongen. Inte riktigt fått studsarna med sig, inte riktigt fått det att rulla igång så. Så jag skulle säga, om det är någon i den där offensiva fyran som ligger närmast att få bänkas. Han bänkades mot Norrköping till exempel, så jag tror att han ligger nog närmast att få bänkas om någon av de fyra. Och just med tanke på att han kostar 2 miljoner mer än Carneil och Hagen och 1 miljon mer än Markovic, så tycker jag att det vill man ha någon i blått mittfält, tycker jag man kan lägga pengarna på ett bättre ställe och spara undan 2 miljoner då. Dessutom just i den prisklassen. Jag tror att av alla mittfältare som kostar under 10 miljoner, så tror jag att Norlin presterade bäst förra året, så det kan vara lätt att fastna igen i den fällan. För det finns ju otroligt många bra mittfältare i 8-9 miljonersklassen som jag förmodligen hade valt före Norlin, sett till både hans form än så länge och lite rotationsrisk och även schemat. Så jag tror att det finns bättre värde i andra spelare i Blåvitt än så. Precis. Ja, men det kan man tycka. Och mittfältet är ju ganska trångt i år också. Det känns som att många kommer vilja trycka in så mycket dyra spelare som möjligt där, så då kanske man bortser lite ifrån. Hagen har ju varit intressant. Han har gjort lite mål på försäsongen och också liksom en som man trodde väldigt mycket på när han kom. Vad är din liksom bedömning av hans försäsong? Alltså, dels svårt med tanke på att det har varit lite kaos och inte riktigt fått spelet att funka så. Men jag tycker att man ser att han är en väldigt skicklig bollspelare, att han är trygg med bollen och bra blick och så. Sen så har han kanske hamnat lite väl långt ner i banan och snarare fått hämta boll från målvakten än att styra den på mittfältet så. Men som du säger, han har gjort 3 mål tror jag det är nu, inklusive målet igår, och tar en del och har haft några farliga distansskott som har dragit i ribban och så. Så känns det som att han är ganska skottsugen och står på fasta situationer också. Laget ganska bra hörn och tycker jag. Så jag tycker det. Men jag tror att det finns en potential i att få lite assist och lite mål och kanske lite bonuspoäng också. Där har jag inte så mycket siffror så jag vet exakt hur han har presterat, men känslan är att det finns potential där i alla fall. Just det, och om det dessutom är så att Wendt kanske kommer tappa sin plats när lite fler spelare kommer tillbaka, då kanske han kommer vara på de allra flesta fasta dessutom. Ja, det är väl eventuellt om Tronsen tar lite hörnen, han är inne, men annars så är det absolut inte omöjligt att Hagen tar från båda sidorna då. Just det. Och om du skulle behöva välja någon spelare från IFK Göteborg, då skulle du välja Salomonsson då, eller vem spelare skulle du liksom tipsa om det är så att man desperat vill ha någon från Göteborg? Ja, men om man garanterat vet att Salomonsson startar, så är ju han ett bra ytterbacksalternativ. Jag tycker sett till den offensiva potentialen som finns, och om Blåvitt liksom lite kan stabilisera defensiven, så är ju 5,5 ett kanonvärde för honom, skulle jag säga. Förutom det, som sagt, mittfältet är ju väldigt, väldigt trångt, som jag pratade. Det är svårt att få in bara fem mittfältare i år, men Carneil eller Hagen skulle man kunna ta in och på så sätt frigöra lite pengar till. Då får man liksom två stycken, ja, garanterade startspelare som är de som ska bidra med poäng, och du får lite mer pengar över till att kanske uppgradera någon annan mid-price mittfältare till en premium till exempel eller så. Så det är, om man verkligen vill ha någon blåvitt, så är det väl de tre som jag skulle kolla på. Sen så ska jag ju klart nämnas Marcus Berg också, men där finns det ju mycket frågetecken kring skadesituation, och att sättet han kostar ganska mycket, så vet jag inte om jag tycker det är det bästa sättet att spendera pengarna, men han finns ju alltid där som någon målgaranti också. Just det.
Vet du, har du hört något mer? Alltså, hur har han varit på försäsongen jämfört med tidigare försäsonger? För ibland har det varit så att han är typ inte har tränat någonting utan bara spelat matcher. Har han varit med i träning liksom, eller hur? Har du några som Men rapporter? han har varit med i träning och har väl lite, som det berömt heter, stegrat under försäsongen. Har varit med mer och nu har han väl startat de senaste matcherna, även om han inte har sett ja, helt 100% ut kanske. Eller han inte varit i form, så har han väl ändå sett ganska fitt ut och liksom klarar av att spela så. Så det, jag skulle bli väldigt förvånad om man inte startar premiären om man inte får ett bakslag så. Så det skulle jag tro. Men sen så är frågan om man är i helt 100% i, alltså spelmässig form, även om man är i fysisk form. Men ja, lite osäkerhet där, så jag personligen kommer nog avvakta lite. Och som sagt, i sommar när Blåvitt har ett bra schema, då kanske det är ett kanonbra värde att gå in med Marcus Berg. För han är ju, förut var han ju väldigt bra på just att göra två mål mot bottenlagen och liksom stabilt kaptensval då liksom. Ja, och det gillar man Så ju ja, som sådana nej, det är ju beräkningar, väldigt, det gillar man i fantasy. ja, det är väldigt, väldigt skönt att veta vad man har om man då liksom. Ja, men grymt. Avslutningsvis bara tävlingsmatcherna som har varit under försäsongen, och vi behöver väl inte göra en långkörare av det här, men det är 3-2 mot Utsikten, det är förlust mot Gais då, men det var det ju fler som torskade mot, och sen också den där 4-0-förlusten mot Norrköping. Är det någonting liksom, någon slutreflektion du har om Göteborg, eller hur ska man tänka, hur ska man tolka de här resultaten? Jag vet inte, jag tycker att matchen mot Utsikten, tycker jag kanske inte att den var riktigt så jämn som 3-2 säger. Jag tycker vi hade väldigt bra chanser och att Utsikten fick in två lite slumpmål på fasta situationer. Så där tycker jag snarare kanske att, alltså 3-1 kanske hade varit ett typ mer rättvist. Jag tycker liksom att där tycker jag ändå var stabil och hade marginal, även om det inte var strålande fotboll heller. Sen Gais-matchen var ju såklart ett totalt fiasko, och Norrköpings-matchen blev ju lite i sjölvattnet av det, liksom att det var ju väldigt mycket anspänning i den matchen, och när vi fick mål emot oss så blev det ju väldigt, ja, hets stämning på läktarna och det blev nervöst i laget. Så det blev ju liksom som en effekt av Gais-matchen. Hade varit ett annat resultat i Gais-matchen, så tror jag inte det hade runnit iväg så mycket i Norrköpings-matchen heller. Så det blir ju som liksom ett paket nästan. Tror du att Så är det. Göteborg påverkades mer än man tror just av att det är liksom lokalrivaler? Även om det inte liksom är allsvenska rivaler, så är det alltid liksom, man vill alltid slå storebror liksom. Ja, men så, jag vet inte om det var lite underskattning eller om det var vad det var, men det kändes som att Gais var mer taggade än Blåvitt i den matchen helt enkelt. Och både liksom att de hade bättre matchplan och också att de hade mer jävlar anamma liksom. Så då är det ju svårt att vinna matcher så. Så det, även om Göteborgsspelarna blev tagna på sängen, så jag tror snarare liksom att det byggdes ju upp en viss frustration och besvikelse hos supporterna som mer, jag vet inte hur det var. Jag tror inte Micke Stahre fick gå enbart på resultat från Gais-matchen, men om det fanns någon form av tveksamhet innan så skruvades det sig upp rejält efter den matchen. Så det är absolut jättestora konsekvenser av den insatsen. Ja. Nej, men ni har lite att jobba med där och bita i. Det är ju en storklubb som vi bara väntar på ska få sitt lyft igen, men som inte riktigt får det, utan man tänker kanske varje år att men nu kanske det kommer, men så gör det ändå inte det. Nej, men det har ju varit mycket, mycket kris och dåligt med pengar och lite grann av en desperation över att ta sig tillbaka så snabbt som möjligt, kan man väl säga lite. Så jag hoppas att vi, ja, Håkan Mild fick väl lite skit för att han sa att allting i klubben är bra utom herrlaget i princip. Men det är ju i princip så att vi går bra ekonomiskt och saker ser bra ut. Så får vi in en bra tränare, och vill många också ha en bra sportchef, så känns det som att vi har, liksom, då har vi alla pusselbitar på plats. Och då gäller det bara att ha lite tålamod och våga tro att det kommer bli bra långsiktigt, även om det kommer ta en liten stund att ta dit. Så jag hoppas också att det börjar flyga snart igen, för då kan det nog ta fart ordentligt, men kan dröja lite till dess. Just det, och när väl liksom Göteborg vaknar, då kommer ju som historien och storklubbs som glansen tillbaka, och då kommer det bli lättare att locka till sig bättre spelare än när man kanske har haft en nedåtgående trend under en längre tid också. Ja, men det tror jag absolut. Det kan nog accelerera ganska snabbt så fort när det väl kommer igång. Grymt. Ja, men stort tack Olof för idag. Grymt att du var med, få lite insight där. Så är det så att man vill hålla koll liksom, och snacka med dig, så gör man inte det på Twitter, för det är någonting som du är helt befriad ifrån. Utan Ja. det är Fantasyguidens Slack i så fall som man kan nå dig på där. Ja, det är nog lättast tror jag. En fin profilbild också på Hamsik har du ju där.
Ja, det fick bli så. Grymt. Ja, men stort tack att du kom, Olof, och stort tack också för att ni lyssnar. Och som sagt, är det så att ni inte tycker att det är en alltför jobbig önskan, så dra gärna en like, prenumerera gärna på kanalen, så är det lite fler som tittar, lite fler som hakar på det här, så gör vi den resan tillsammans med så många lag som möjligt. Men stort tack, Olof, och lycka till, och hoppas det vänder lite nu för Göteborg. Ja, det hoppas vi också på. Tack så jättemycket. Ja, allt gott. Hej då. Hej.